Jag ser ut som vilken frisk människa som helst. Bara för att det är ett osynligt handikapp. Det kommer lite då och då. Det är det som är nackdelen med det, om man säger. Jag har alltid varit sjuk. Jag har alltid haft det här. Det har alltid följt med mig. Så kommer det alltid att vara. Jag kan inte tänka mig hur jag skulle vara om jag var frisk. Det är nästan omöjligt att tänka. Jag vet inte hur det är att vara frisk. Livet blir lite annorlunda. Det blir mycket annorlunda om man lever ihop med en som är handikappad på det viset. Behov av någon som kan ställa upp ganska mycket mer än vanligt. Epilepsi är en sån sjukdom som, har man tur så går det att kontrollera med mediciner. Men ofta gör det inte det. Man kan lära sig känna igen situationer där man kan räkna med att det kommer anfall och undvika dem. Som stress, jäkt, oro, gräl till exempel. Lågtryck, det kan man inte göra så mycket åt, men man vet att om det är dåligt väder och lågtryck då planerar man inte göra någonting allt för omfattande. Visst kan jag förstå att Uffe känner oro när han går iväg till kursen och jag går iväg till jobbet. Kommer hon iväg bra nu? Ja, i och för sig, hon hade ju inga anfall innan hon stack, så att det ska nog gå bra. För det är oftast då han är lugnast, om det inte har varit någonting på morgonen. Men jag vet inte, jag tycker det funkar bra. Och det kan vara allt från små frånvaroattacker till stora krampanfall då, som ger kroppsskador om man ramlar. Bada får jag till exempel inte göra. Cykla ska jag inte heller göra, för jag har tydligen ramlat också när jag har cyklat. Men det visste jag inte om, det var min mamma som berättade för mig, för jag har glömt helt. Ja, att köra bil kan jag inte heller göra. Sen kan jag väl, sen får man väl se från sak till sak vad det är jag klarar av och inte klarar av och sådär, vilket som är farligast och inte farligast och sådär. Hur bra jag mår dag för dag. Just anfallen gör att man inte minns, det blir minnesluckor. Om man sitter och skriver någonting eller vad man nu gör, och sen får man ett anfall, så kommer man inte ihåg vad man precis gjorde innan. Det går inte att få tillbaka. Då måste någon sitta och förklara för en direkt om igen, så får man göra om det. Långtidsminnet, det är ju det sämsta. Det har jag ju nästan tappat allting. Och det vet jag också, det har jag faktiskt kollat upp just när det gäller personer som har epilepsi, att långtidsminnet, det är det som blir mest skadat. Bättre än så här tror jag inte jag kan bli. Som jag tycker att det är nu, så tycker jag att det är så pass så bra som det kan vara för tillfället. För så bra har jag aldrig varit förut. Så jag har ju kommit en bra bit på väg. När jag tog lugnt några veckor här, så var det så att det var nästan 19 dagar som jag inte hade ett anfall. Och inte en kramp, ingenting. Och det har aldrig hänt förut. Vanligtvis brukar det vara något anfall per dag. Liksom, eller några dagar emellan, men inte så många dagar. Annelies epilepsi förändras påtagligt, ska jag vilja säga. Hon har provat ett antal nya mediciner. Och alldeles i början när vi träffades så fick hon den här vagustimulatorn då, inopererad. Faktiskt blivit, tror jag, första i Sverige som fick det på köpet. Och då är det så här, om ni ska hjälpa mig stoppa det där anfallet. För det kommer impulser var 3:e minut. Men ska man hjälpa mig så måste man ju gnugga den här magneten. Stimulatorn sitter här på mig. Och så går en elektrod upp förbi här upp till vagusnerven som sen skickar impulserna vidare till hjärnan.
Så tar man den här, snurrar emot, så kommer det extra impulser upp. Det kommer ni snart höra på min röst. Jag blir väldigt darrig på rösten när jag pratar. Det kan ta en stund innan det går över, men sånt får man ta. För att elektroden kommer åt, vet du, vad heter de där? Stämbanden, ja. Det är därför det blir så här. Och det har hjälpt mig väldigt mycket. Men ja, just det är det enda sättet jag kan hjälpa med den här stimulatorn. Stoppa anfallen snabbare. Jag berättar alltid när jag kommer till en ny arbetsplats eller en ny ställe jag ska börja på eller något sånt där. Och de kommer ha mig omkring sig varje dag. Då liksom så får de ju veta. Och de som vill, de får komma fram och känna och veta exakt vart den sitter. Så de känner att det sitter en hård dosa här inne. Och det vet jag många vill göra just så de vet vart de ska. Hur de ska göra. Men visst händer väl mer att, nu är det ju inte så ofta jag har fått, men att de ringer ambulansen tidigare. Men får man väldigt stora anfall som man ramlar och slår sig, då måste man ju ändå. '72 då är jag född och på den tiden så hade de en vaccination som hette trippelspruta med kikhostevaccin i. De flesta klarade sig, men det fanns ju de som fick krampsjukdomar av det där. Det var 3 månader då när jag fick det där. Sen har det ju börjat rulla på med olika läkare hit och dit. Vi befinner oss på Akademiska sjukhuset i Uppsala, på neurologmottagningen. Vi har alla typer av epilepsipatienter och idag är det mottagning för de som har en så kallad vagusnervstimulator. Vi har ungefär 50 patienter med vagusnervstimulator som går här på mottagningen och i hela Sverige kanske det finns 600, både barn och vuxna. Ja, men det är ju roligt att det går åt rätt håll. Ja, jag säger det. Det är helt underbart. Då står den på 1,25 i strömstyrka. Och det var som tidigare. Och det verkar som att det är det som funkar bäst. Och så är det 30 sekunder som den är på och sen så är den av 5 minuter. Ja, jag tycker det funkar alldeles utmärkt. Bra. Då så. Det räcker så. Det var bara en check. Jo. Så här ser vagusstimulatorn ut. Den opereras in under huden strax ovanför vänster bröst, eller man kan också sätta den i armhålan. Och sen så kopplar man en sladd, det ser i hålen här, och så drar man upp sladden till halsen. Och på halsen så finns en elektrod som viras runt den så kallade vagusnerven. Man måste göra ett snitt och öppna och fripreparera nerven. Så ser systemet ut. Och den är ju väldigt, väldigt liten den här. Det ser ut ungefär som en pacemaker. Det är samma typ av teknik. En rullstolsbunden person ser man ju på en gång att han eller hon behöver hjälp kanske. På något vis. Men på mig, ja det ser man ju inte förrän det händer någonting. Och det är det som kan vara det jobbiga. Därför tycker jag det är så skönt på det Samhall nu när jag jobbade att de ser mig som vilken som helst. Och att jag har accepterat att det är så här bara, att du kan inte göra någonting åt det. Var glad för det du har. Och det är jag också. Jag får in snitsen på den här tror jag nu. Vad är det för fel av handikapp? Jag kan ju göra någonting, en vettig grej. De här sakerna, rullstolstöden och sånt, behövs ju ändå. Behöver andra handikappade få rena. Och jag kan väl göra dem rena lika bra som någon annan. Jag tycker det är jättekul. Det känns så skönt att man äntligen kan slappna av och se sig som en hel människa. Och strunta helt i att man har ett handikapp.
Jag är en person med epilepsi än sen då. Nej, ja, jag ville ha hjälp av dig, så du. Så här var jag inte när jag var i 20-årsåldern då. När jag träffade Uffe, då var jag lite mer deprimerad, ledsen. Jag tyckte allt var jobbigt. Jag tyckte allt bara, fan, jävla skit, ingenting funkar. Allt står emot en. Varenda gång man sökte jobb, så fort man nämnde att man hade epilepsi, så stick härifrån. Så de rakt i fejset på en alltså. Man vågade i slutet inte ens nämna att man hade ett handikapp. Och det är det som jag tycker måste förändras i samhället. Problemet har ju varit att hitta någon slags lämpligt sätt för Anneli att lägga upp sitt liv så att hon inte stagnerar och fastnar i någon slags förtidspensionstänkande som kanske det första alternativet som de ju från Försäkringskassan gav henne vid 20 års ålder. Det går inte att beskriva hur härligt det känns liksom att jag som har det här handikappet, äntligen så är det någon som har tittat på mig och trott att det här ska fungera för dig. Det här kommer du klara. Och hoppas på en. Och det känns jätteskönt när alla stöttar och tror på en. Det är det stödet, det behöver man. Att verkligen få det förklarat för att man är ingen idiot. Man kan faktiskt saker och ting. Det är nu det kan börja bli lite mera stadigare liv. Man vet vad den gör varje dag. Jag är en sån här person som avskyr att sitta still. Jag vill göra någonting. Jag vill ha ett jobb. En sysselsättning. Det är det viktigaste. Om vi är ute och hon får ett anfall och de får vad är det för något? Ja, min fru har epilepsi och så vidare. Då är det lugnt. Det är väl annat om hon kommer själv då. Och rasar ihop. Och folk inte vet vad de ska göra. Det är okunskap och rädsla. Det kombineras. Hon brukar ju vakna ganska fort efter ett anfall. Då får hon bara ta det lugnt så är det bra. Du, Anneli. Man får inte vara så nervöst lagd liksom. Utan tar man det lugnt bara så går allt bra. Varför ska du göra sådär, Anneli? Jag känner att jag behöver ibland stöd för att det är jobbigt. Ibland så blir man väldigt deprimerad. Och känner sig omöjlig, att man inte kan någonting och att livet är bara skit. Hur är det, Anneli? Är det anfall nu igen? Ja, men då tar vi och använder den här magneten. Om jag blir nervös då blir hon nervös också. Och nervositet utlöser anfall i stort sett. Hade jag inte haft stimulatorn, då hade jag aldrig kunnat skaffa barn. Det hade aldrig gått. Jag tror inte läkarna tillåtit det i alla fall. Det är någonting som jag är väldigt stolt över att jag lyckades få ett friskt barn. Tyckte jag var jättekul. Bli en mamma som alla andra. Den stimulatorn alltså, det är som natt och dag hur det var före och efter den. I kombination med den här nya medicinen Keppra. Det kan gå veckor utan ett anfall. Det har ju aldrig hänt förut. Det är helt fantastiskt. Sömnen är väldigt viktig och rutiner, att man äter ordentligt och sådär. Och just för en epileptiker är det väldigt viktigt att man inte kliver upp för tidigt. Man måste få sova ut. Man måste få en 8-9 timmars sömn. Annars så, det går inte. Man får ta en dag i sänder helt enkelt. Jag vet inte om friska människor lever på det viset, men för mig och för vår familj så blir det så liksom. Att man får ta en dag i taget.
För anfallsfri, det kommer jag aldrig bli. Det tror jag inte i alla fall. Även fast kanske läkarna kanske tror att de försöker få mig det. Till anfallsfri. Men det skulle jag nästan... Nej. Det går aldrig. I was